Båtsäsongen börjar närma sig. Längtan efter havsbris är total. Så i dagens avsnitt av Paddlabbet så har vi marinspecial. Följ med och titta vad vi gör idag. Tjena Martin! Ja, tjena Sebastian! Vad har du för pjäs här idag då? Det var en riktig farkost. En riktigt fin klubbkrak som vi kör mycket på somrarna. Men tyvärr är det en skada här som jag fick i somras. När vi, ja, jag skulle gå upp mot en brygga och så var det en bult som stack ut. Och, ja, ett tråkigt sår som jag skulle vilja få ordning på. Går det här att fixa eller? Vad tror du? Absolut, det är inga problem för här har vi resurser. Det kommer det. Bli som ny. Som mint. Som mint, ja precis. Till den här skadan, då hade jag tänkt gelcoatfiller. Just för att den inte är rakt igenom eller? Ja, den är ovanför vattenlinjen och det är ingen stor skada alls. Så den duger bra. Men om man hade kört in i bryggan riktigt hårt så att man kunde stoppa att en penna eller en banan rakt igenom, vad hade man gjort då? Just bananen? Ja, inte vet jag. Men det är en glasspinne. Absolut. Då har vi det här kittet, reparationssatsen. Glasfiber finns i den här så då kan man spackla upp helt enkelt och sen så är det fit for fight. Just det. Ja. Om man är ute med sin motorbåt eller fritidsbåt och spelar Wordfeud istället för att kolla på sjökortet då, så säger det smack eller back. Ja. Vad gör man då då? Då har vi marin epoxy under vattenlinjen. Ja. Just det. Och sen, och sen bottenfärg kanske, eller? Absolut. Du kan ju det här. Ja, jag har väl sett på Sällskapsresan. Ja, precis. Vi börjar med att slipa. Bara för att få en jämn yta. Ingenting som sticker upp. Så det blir något att fästa på, helt enkelt. Just det. Då har vi ju två olika tuber. Det där, den lilla, det är härdan. Härdan. Den tillsätter man det här då för att få den här vidhäftan man vill ha. Så där. Något sånt. Och lika lång sträng härdare. Ja, det är så enkelt. Det är så enkelt. Ja, det borde jag komma ihåg. Du ser, den är ju vit också så det här blir ju kanon. Ja, det var inte så mycket matematik i den här. Nej. Skönt. Sen tar vi den lilla spaten. Man ska inte röra för att det kan bli luftbubblor i blandningen. Så man vänder. Man vänder. Upp och ner så här. Så då var det dags att padda det här. Padda lite plastikpadding. Och det är bara så det är enkelt. Absolut. Lite fin lir, men det gör ingenting om man inte är superstadig på hand. Det är ju bara att slipa bort det sen. Så det är inga problem. Så det här, nu börjar det liksom likna någonting här. Så då Martin, då har du bara väntat 10 minuter, sen går vi på med sandpapper. Det här ser bra ut hörru. Så jag slipar bort det här överflödiga som är utanför själva skadan. Det var allt för Paddlabbet denna gång, så...